Hej! Hej! Vad heter du? Alexandra Einerstam. Okej. Okay. Du demonstrerar idag på 1 maj. Självklart. Varför det? För att jag värnar mänskliga fri- och rättigheter. Hej. Hej, vad heter du? Jag heter Ann-Marie Holmström. Ann-Marie, du demonstrerar på 1 maj idag. Ja. Varför gör du det? Därför att jag tycker att det är viktigt. Det är många viktiga frågor som man måste markera. Vilken är den viktigaste frågan tycker du? Den stora viktiga frågan är solidaritet. Hej. Hej, vad heter du? Jag heter Jesper Schönbeck. Hej Jesper. Du demonstrerar idag på 1 maj. Ja, det gör jag. Varför gör du det? Jag tycker att det är viktigt att samlas en sån här dag och visa att vi är många i arbetarrörelsen som inte accepterar borgarnas nedskärningar. Vad är den viktigaste frågan tycker du? För mig är det arbetsrätten att bevara en bra arbetsrätt. Okej, tack. Tack. Hej. Hej, vad heter du? Marie Områdes. Hej Marie, du demonstrerar idag på 1 maj. Ja. Vad tycker du är den viktigaste frågan? Att vi får behålla kommunala skolor. Okej, okay. Tack ska du ha. Tack. Det är klart Johan. Mm. Hej. Hej, vad heter du? Leif Petersson. Hej Leif, du demonstrerar idag på 1 maj. Ja. Vad tycker du är den viktigaste frågan? Ja, den viktigaste frågan just nu det är ju fördelningspolitiken. 50% av alla skattesänkningar som har skett går ju till de som tjänar över 500 000. Okay. De som tjänar lite får bara småsmulor och det tycker jag är fel. Har du demonstrerat ofta förut eller? Ja, demonstrerar alltid. Jag har gjort sedan jag var liten grabb. Okej, okay. Tack så mycket. Ja, tackar. Hej. Vad heter ni för någonting? Jag heter Samara Annaher. Okej. Okay. Emilia Björgren. 1 maj idag. Ni demonstrerar självklart. Ja, absolut. Viktigaste frågan? Bostäderna. Bostäderna? Att få behålla dem i allmännyttan, absolut. Precis, och allmänt det gemensamma. Alltså det vi äger gemensamt som gör att människor har möjlighet att utvecklas. Sälj inte ut allmännyttan, sälj inte ut våra bostäder, sälj inte ut våra sjukhus liksom. Så det kan man säga är absolut viktigaste frågan. Hej. Hej. Vad heter du? Mikael. Okej. Okay. Du ska demonstrera på 1 maj. Absolut. Viktigaste frågan? Det tycker jag är internationella frågor. Det tycker jag är kampen för tredje världen. För rättvisa i tredje världen i sådana länder. För min del framförallt Latinamerika, för jag är gift med en tjej från Colombia. Okej, okay, okej. Okay. Så jag tycker att det är det viktigaste för mig. Demonstrerar du ofta på 1 maj, eller? Absolut. Ja. Okej, okay. Tack så mycket. Tack. Hej. Hejsan. Vad heter du? Jag heter Ibrahim Abdallah. Okej, okay, Ibrahim. Du ska demonstrera idag på 1 maj. Absolut. Vad är viktigaste frågan? Att visa vår internationella solidaritet med alla människor runt omkring i världen. För att det behövs en mer rättvis värld. Mindre förtryckta folk och mera fria människor runt omkring i världen. Det är därför jag är här idag. Okej, okay. Tack så mycket.